Hej, klockan 01.38. Nu är jag framme vid trakten. Nu ska jag lasta tidningar och paket i en väska i bak här. För jag har paket också idag som ska ut på, i portarna. Och då, och beror på hur det ser ut, men då brukar jag ta väska. Det jag skulle säga är att jag har inte så mycket portar som tur är. Utan mest det jag inte börjar, eller mest villor och radhus. Och mest av det ville. Så att jag började med portarna. Så jag blev av med dem. Det jag skulle säga är att jag var lite osäker på det där med när jag var 70. Jag kör från Danderyd och 80. Sen kommer jag in i Täby. Då är det fortfarande 80. Sen svänger jag av i Täby. Och jag tänkte att det var 70 precis innan jag svängde av. Men precis efter blir det 70. Så det är 80 km i timme på motorvägen där jag kör. Och sen ser jag 70-skyltarna precis efter avfarten. När jag har svängt av. Så jag svänger av där, så blir det 50 på avfarten sen. De mesta portarna är ju bakom mig här. Kan portalen bakom. Jag ska in, gå in.